Då ska jag lösa den här ekvationen och här tänkte jag visa om jag redan har använt GeoGebra tidigare och vill radera det här så kan jag gå på den här snögubben som finns här och så sen raderar jag varje rad så här så att jag får tomt för det är mycket smidigare att inte ha så många linjer och så där ritade på på grafdelen här när man ska lösa sådana här uppgifter och sen då så skriver jag då min vänstersida som en funktion och så skriver jag min högersida som en funktion och så söker jag skärningspunkten. och Då så brukar jag alltid skriva y lika med här och så skriver jag 2,3 multiplicerat med x minus 1,9 sådär. Det är då min vänstersida. och Så skriver jag min högersida som en funktion så y lika med och så skriver jag x delat med... ska se vad jag hittar den då. ...delat med den. De är så små de här, siffrorna, eller så de här knapparna. Jag ser knappt. ...delat med två. Och Nu vill jag komma upp vid sidan av divisionstecknet så då trycker jag pil höger. Och så skriver jag plus här, 1.9. Och så trycker jag enter för att få den. Och då ser jag skärningspunkten där. Så då trycker jag på knappen bredvid den här pilen och så går jag ner och så hittar jag skärning mellan två objekt och så klickar jag på de här båda linjerna och då får jag skärningspunkten där. 2,11 med två decimaler behöver jag mer så trycker jag på hamburgaren här uppe går till inställningar och väljer antalet decimaler jag behöver. Men nu är jag nöjd med två så 2,11 så jag skriver här svar. X är ungefär 2,11 elva